Hej, välkommen till Gametime. Idag så sitter jag här och försöker lösa Palmemordet. Ja. Och någon annan som också försöker lösa Palmemordet är ju Lasse och Maja och deras detektivbyrå. Men inte fan går det mycket bättre för det. Men, ja. Hur som helst, ja, Johan och Felix ska ju ta... Vad gör du, vet du? Nej, men jag ska baka lustbullar. Varför det? Vi är inte klara här. Nej, men man blir hungrig av att läsa Palmemordet. Det var den luckan. Fan vilken kul lucka. Den var rolig, den var min favorit. Topp 24. Oh yeah, Lasse Majas detektivbyrå. Go back to 2006 alltså. Amy Diamond the house. Precis innan vi skulle starta spelet så kollade vi på ett klipp på YouTube där någon hade tagit alla bitar då Amy Diamond är med i julkalendern. Klippt ihop dem. Sjukt bra. Här är vår fina detektivbyrå. Hej och välkomna till Gametime, eller god jul och välkomna. Idag ska vi spela Lasse Majas detektivbyrå. Vi kollade ju ett avsnitt innan. Precis. Alltså det är ju ganska bra, vad ska man säga, scenografi och det är ganska bra... Det är mycket, alltså... många skådespelare bakom också. Så här. Och vi får se helt enkelt hur det här spelet är i jämförelse med julkalendern. Och nu ska vi klicka på någon kamera här. Där kan inte ta en bild. Va? Jag tog inte bilden där, va? Vad är detta? Du vill ju ha en skrev i bilden. Ja. Datorn kan vi inte använda än. Vi har inga bra program. Det är som när man kom hem till någon så här polare och så var det något spel som inte den ville spela. Ja. Som är liksom så här, bara, kan vi spela det spelet? Bara, nej, det funkar inte. Valleby! Gå in på Gamefax, va? Sök på cheatcodes, Lasse Majas detektivbyrå. Det var den sista lappen, Maja. Jag vill lösa ett riktigt klurigt brott. Kom tillbaka senare om ni vill ha lite peppisar. Nu får det vara nog med slarvet. Det är samma snubbe som jag alla röster. Johan, när jag pratar här den efter så kommer jag så här. Jag ska ta lite foton. Folk är så slarviga med sina mössor. Det är Johan Ulveson allihopa, eller vadå? Ja, det är det. Ja. Okej. Detta är Care of Segemyr The Game. Alltså. Ja, kom igen nu alla ni som varit med i julkalendern. Vi har hållit på att göra ett jättefint julkalenderspel. Ni måste vara med. Bara, ta Johan Ulveson. Tjena. Ingen rast och ingen ro. Att han kommer direkt från Knohult. Så här i juletid så tycker jag alltid extra synd om mig själv. Min man tillbringar så mycket tid på sjukhuset och jag blir så ensam. Så därför är jag otrogen med den snubben. Så det var där den var. Sara, ge dem några av dina fula peppishundar. De kan vi inte sälja i alla fall. Här får ni belöningen, någonting som ingen vill ha. Titta, det kanske har skett ett brott. Vi sticker dit. Mord, mord, mord. Om ni kan hjälpa mig hitta min försvunna fotograf Pia Pentax, så sätter jag in er annons gratis. Hello, hur står det till med er? Här är allt som vanligt. Här har inte skett någonting mord. Ni kan bara gå iväg. Här är allt som vanligt. Jävla stort saltkar förresten. Lite mat med salt, ja. Jag är borta en kvart och du lejer detektiver för att få tag på mig. Jag hoppas på en kidnappning ju. Sjuka jävla barn. Vi ska servera kafégästerna det de vill ha. Om någon får vänta för länge blir de arga. Det är inte bra. De blir arga på barnen. Barnen, skynda er nu. Jag är hungrig. Jag vill ha min ostmacka. Jag är sulten. Det är här som är det dåliga med att ha barnarbete. Va? Så det blir ju ingen kvalitet på det man får. Han har ju fått bajs på nosen. Nu vill jag ha detektiver här. Jag gjorde ett reportage om hundbajset på våra gator för bara ett par år sedan. Det är något för nyheter 24. Ja, precis, exakt. Det är dags att du lär dig att plocka upp efter din hund. Dödsstraff, dödsstraff. Bra, Lasse och Maja. Jag tror att ni bör ha någon slags belöning, va? Kanske ett diplom. Bra idé. Jag tänkte ge dem pengar, men diplom det kan jag ju ge dem istället. Ja. Vänta. Det är ingen i juvelaffären överhuvudtaget. Och de kunde bara komma in. Det ligger liksom, de är liksom dessa, inte ens i såna här säkerhetsmonitor. Det här är deras larm, en ringklocka. Vi fick ju ett e-mail som sa till oss att gå hit. Kom hit till hundpensionatet. Mina rottweiler behöver mat. Det är bättre till det. Snöbollskrig!
Nej. Jag kan inte ducka heller. Men det där var rätt kul faktiskt. Det var då jag upptäckte att alla mina goldbrattvurtspeciale var stolen. Här finns ett papper som ser viktigt ut. Det tar vi. Det är hans faktura. Gunten har försäkrat sina korvar för massor av pengar. Vänta, kan man försäkra sina korvar? Men varför har inte sagt detta? Ni där kanske är intresserade av att delta i kampen mot de onda köttätarna. Om inte jag äter korv får ingen annan göra. Nej. Vad är det som Fido har i munnen? Han har ju inte det i munnen. Hjälp, ja, jag erkänner. Och Fido tar jag hand om. Inte så han fick hunden. Susanne får säkert lära sig att bli riktig vegetarian i fängelset. För där har de bara äcklig korv. Ja. Tänk så får vi så här koordinaterna till Hitlers bunker. Alla ljus har försvunnit. Inte sant? Jag tror nog att Lasse och Maja kan finna våra ljus igen. Eller så kan ni bara fråga Jesus så kommer ni finna ljuset igen. När jag upptäckte stölden ringde jag naturligtvis genast till polisen. Men det var ingen som svarade. Nej, polismästaren är på teatern för det mesta. Nej, min man slår mig! Nej, jag är på teatern. Jag håller på att sätta upp en uppsättning av Cats här, så håll käften. Nej, tyvärr kan jag inte hjälpa. Vänta, lyssna. Nej, tyvärr kan jag inte hjälpa. Det är inte Johan Ulfsson. Wow, fuck yeah! Hej. Så alla förutom hon är Johan Ulfsson. Vilken slags ond skurk. Nej, det är Johan Ulfsson igen. Vi tror vi har honom. Han är inne i tältet. Jaha, då ska jag allt haffa honom. Min bil, polismästaren. Den har blivit stulen. Ja, jaha. Ja, jaha. Vad gör ni här då? Vi bara tog ett par bilnycklar. Vi bara snudde dem. Det här var allt som fanns i bakluckan. Jag tycker ni ska lägga tillbaka dessa där ni fann dem. Och glömma bort hela saken. Ja, det är han. Ni har inte sett någonting. Nu blir det finkan och samhällstjänst för er två. Samhällstjänst? Nu ska ni kratta liv i en vecka för att ni stal en bil. Alla böckerna är stulna. Alla? De är där, jag ser dem. Fallet löst. Jävla dementa fucking kärring. Kolla vad det finns för fingeravtryck på hans penis. Vi kan vara behövas i fallet. Ni har fel. Det är inte jag som har gjort det. Va? Okej, det är inte han. Han sa nej. Han sa nej. Okej, men då haffar vi Gus. Haffar Gus. Ja, Gustav. Okej, och så säger han bara, okej, det var jag. Nu skjuter jag alla. Pang, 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 pang. Lasse dör och Maja lever kvar. Så blir det Majas detektiv. Någon har saboterat simhallen. Det är säkert något ungdomsligistgäng. Det har jag sett på tv. Fast det är de där dataspelen. De har varit inne. GTA 5. Han har varit här inne och tagit och förstört. De sprang runt poolen. Jag såg det själv. Checken är synnerligen misstänkt. Så de bara tog hennes check på 10 000 spänn. Det är detektivarbete när man bara snor saker. Det är min mormors gamla guldklocka som har blivit stulen. Ja. Så det var den gamla jävla kärringen som gjorde det. Så går när man pensionssparar för dåligt, då blir man kriminell. Precis, automatiskt blir man det. Där var ni den. Hade minsann rätt. Jag ger mig. Slå mig inte med batungen, snill. Slå mig inte med batungen. Batulga. Tid är guld. Lika mycket bättre pengar. Men jag är inte full. Jag har bara råkat få i mig bröd. Jag tål inte bröd. Jag får diarré. Rattfylla. Jag har käkat så jävla mycket bröd. Jag kan kanske köra. Han ser inte glad ut. Det var säkert surdeg. Halt upp med händerna. Det här är en av de mest efterspanade skurkarna just nu. Det är det här spelet Hannibal Lecter. Kommer bara blinka till. Nu blir det salt. Sen kommer det helt bara när allting tänds igen så kommer det typ Lasse så bara typ ligger där med halspersonen helt uppskruvad. Eller så blir det helt svart. Ja. Så får man se en bild från ett riktigt mål som har skett i verkligheten. Bara, oh my god, nej. Nu ska vi se. Sex. Det är Johan Ulfsson. Sex. Jag tänkte säga samma sak. Hjälp! Lasse, han smiter fort! Han kom undan, varför sprang du inte efter honom? Han var för snabb, men jag fick honom på bild i alla fall. Han var för snabb på alla. Varför? Så, då är det sista luckan nu.
Nej, vad äckligt. Vi trodde nog att det var du, kapten Bredsida, som låg bakom. Jag ska ta alla julklappar och ge bort dem i fattiga länder. Men, alltså detta är ju fan bra. Jag tycker inte vi ska stoppa honom, jag tycker det han gör är bra. Ja, vänta, nej, fan är det detta nu? Kom igen, kör en jävla 360 no-scope, fan. Aj, sluta! Kom igen. Wow, sista bossen, besegrad. Nu kommer inga barn i fattiga länder få några presenter. Okay. Fan vad gött, yes! Vi fick en guldstjärna, vi löste ett jättegrymt brott och vi bara, så guldstjärna. Jag är inte lite excited, men du får vara dem du vill, Johan. Vad ska vi göra nu, Maja? Ja, vi kan ju hångla. Okej, men nu då har vi helt enkelt klarat det här fina lilla spelet. Och alltså det var faktiskt förvånansvärt bra, skulle jag säga. Men det var ju liksom verkligen som att man skulle lösa ett brott, man skulle liksom hitta ledtrådar och man skulle undersöka dem och liksom se vad sa den personen och liksom så här. Men, sen är det ju också riktat till barn, så då blir det ju endast att det blir liksom nedbantat. Vissa mysterier var ju sjukt lätta. Vi tog till och med upp i början en guide för att det här skulle liksom bli Håkan-båkan, behövde vi en guide för att klara. Men detta spelet, här blev man inte så frustrerad att man fastnar liksom direkt. Utan man... Och ibland kunde det vara lite kul också att liksom behöva tänka efter. Ja, precis. Vad kunde det... Alltså, jag vet att Lasse-Maja-böckerna är väldigt populära fortfarande också bland barn. Och jag tycker det funkar förvånansvärt bra också som spel. Vi är glada. Yes. Så, god jul på er. Och hej då. Hej då. Kom snart tillbaka. Nu är det Johan Ulveson överallt i eftertext. Gott med lussebulle. Är du nöjd nu, Otto? Nu kan vi väl fortsätta och spela in färdigt istället? Nej, jag har käkat så många lussekatter nu så jag har ont i magen. Jag orkar inte. Vi tar det nästa jul. Julen är det bästa som jag vet. Julen, då får man massa paket. Julen är det bästa som jag vet. Julen, då får man massa paket. Vi sticker en tröja, den blir ganska ful. Den ska du få nu när det är jul. Dude, vi tänkte precis detsamma. Min tröja liknar din mamma. Spelet är slut. Upp med händerna. Ja, spelet är slut. Bara stänga av det.